allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag blir det en kalender som jag aldrig öppnat innan, för den brukar inte finnas i Sverige. Men den finns nu att köpa på Kicks. Ja, jag köpte den på Kicks. Och det här är Clarins adventskalender. Och den har funnits flera år. De brukar ha en manlig och en kvinnlig och en blandad. Och det har varit lite olika storlekar och prisklasser och så. Men nu i alla fall för första året så har jag sett att den går att beställa hem till mig. Så det har jag gjort. Det här är alltså Clarins adventskalender. Och jag gillar Clarins väldigt, väldigt mycket. En del säger Clarins, en del säger Clarins, whatever. Släppte. Vi uttalar saker olika. That's fine. Men det ska bli jättekul att öppna Clarins adventskalender. Och den ser, ett litet papper här inne. Den tar vi bort. Den ser jättesöt ut ju. Jag vet inte vad jag ska säga. Om ni är sugna på att köpa den så lämnar jag en länk i beskrivningen där ni kan handla den via min reklamlänk givetvis. Och om ni inte har någonting emot det så tryck jättegärna på prenumerationsknappen. Det betyder jättemycket för mig. Och jag är väldigt rolig. Inte bara när vi pratar adventskalender utan generellt, hörni. Låt oss öppna Clarins adventskalender 2022. Här har vi lucka nummer 1. Ska jag stoppa tillbaka dem i den här eller inte? Okej, det första vi har fått är deras cleansing micellärvatten. Och den här har jag testat och älskar. Jag är inte världens micellärvatten-fan. Alltså, jag föredrar en dubbel rengöring med olja och en vattenbaserad rengöring. Jag tycker att det gör jobbet allra bäst. Med det sagt så finns det en del micellärvatten som jag tycker är bra, även om inte det är min favorittyp av rengöringsmetod. Och den här från Clarins är jättetrevlig. Helt ok storlek, 50 ml. Det är i alla fall så att ni kan... förlåt att jag snövlar förresten. Jag är sjuk, jag kan inte göra något åt det. Get over it. Jag kan inte säga helt säkert. Jo, det kan jag ju såklart. Jag gillar det, men jag kan inte säga. Jag tycker att 50 ml är bra, men jag kan inte säga helt säkert om jag tycker att det är bra över hela kalendern. Men jag tycker att det här är en helt okej storlek. Jag kommer att stoppa tillbaka dem så att de inte faller ut allihopa igen. De faller ut utan att jag stoppar tillbaka dem. Vad har vi här då? Clarins Extra Firming Mask Smooths Stress Lines, Firms och Revives Radiance. Det är alltså en anti-aging mask. Jag har inte testat det här. Jag har faktiskt aldrig sett den här någon gång. Alltså nada. Den är helt ny för mig. Dock så tycker jag har testat några andra masker från Clarins som jag tycker om. Så jag borde kanske testa den. Men kul! 15 ml mask är inte jättemycket. Men det är inte heller jättelite. So that's fine by me. Här har vi en trea. Ska se, nu kommer alla åka ner här. Fan alltså. De har inte tänkt på mig. Det här är något stort. De har inte tänkt på mig när de pratar adventskalender, hörni. Ska vi se vad det är här idag. Oh! Deras Relax Bath och Shower Concentrate. With Essential Oils. Essential Oils var det här, ja. Luktar som en kryddburk. Okej, den här måste jag nog testa. Relax Bath och Shower Concentrate. Inte ens shower gel liksom, utan här är vi på Concentrate. Avslappnande bad och duschkoncentrat för användning av vuxna. Oj då. Vuxen. Det är till och med en vuxen label på det, hörni. Ska vi se här ifall vi kan få upp dem in dem här igen, eller? Det kommer ju aldrig gå här. Fuck it. Jag ger upp. Jag tyckte att det var ett bra försök. Tycker inte ni att det var ett bra försök? Oj, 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 oj. Det är så jobbigt att kalendrarna jobbar emot mig, hörni. Jag får lägga den ner. Jag hatar sånt här. Jag fattar det, att de här kalendrarna är inte gjorda för mig. Alltså att det är jag som ska slita upp alla dessa långt innan december. Men jag kan ju inte låta bli. Det är så roligt, ju. Lucka nummer 4 öppnar vi. Vi har fått deras balm, eller? Nej, hej du. Moisture Rich Body Lotion. Den här är jättehärlig. Det är, har ni testat Beauty Flash Balmet från Clarins? Alltså, den kommer säkert här. Jag kan inte tänka mig något annat. Det är den typ såhär Cinderella, alltså askungekräm som du vet gör 1000 olika saker. Den här är väldigt lik den i konsistensen fast den är för kroppen. Ganska liten storlek. Den här var i lite bättre storlek tycker jag, 100 ml då. Det här är bara 30 för kroppen. Det är ju typ, för mig som är torr så är det typ 2 applikationer. Man bara, okej. Tjö. Och den här är också jättetrevlig. Den här har jag pratat om. Jag vet inte om ni minns.
Första gången när jag liveade på Kix, alltså Kix Live som de har på sin hemsida, då gjorde jag det tillsammans med Skanko och Robin, alltså Scandinavian Cosmetics som är distributör för Clarins, och Robin som är deras utbildare. Så roligt, han är för övrigt helt fantastisk. Då var vi där och inför det samarbetet eller den liven så hade jag testat massor ifrån Clarins. Och det här är en sån produkt som verkligen har fastnat för mig. Alltså jag tycker jättemycket om den, det är deras Hydrating Gentle Foaming Cleanser. Alla Clarins grejer, nu har jag lock för öronen. Nästan alla Clarins grejer, hudvård, har ganska mycket alltså essential oils i sig. Och det är inte, det är ingen panik, ingen behöver börja gråta, ta det lugnt, du kommer inte, du vet, göra det så. Men det kan vara en liten trigger för folk. Så var lite försiktiga, köp kanske inte en full Clarins rutin utan att testa någonting, utan börja lite så smått så. Men den här är skittrevlig om ni rer ut de essential oilsen. Long story short. Nej. Short story long. I lucka nummer 6 så är det, oh, deras SOS primer. Den är jättetrevlig. De har flera stycken av olika. Det här är Radiance primer. Den här är inte jättestor men inte heller jätteliten. Den är 10 mil för en primer, helt ok. Ganska standard för kalendern skulle jag säga. Det här är då den återfuktande och lystergivande SOS primer. De har flera olika ljuvlig primer. Supertrevlig. Mycket lyster, mycket fukt, mycket vavavum, så att säga. Snälla, låt mig få ett lipgloss från Clarins i den här. Oh! Boom! I lucka nummer 7 så har vi en fullstorlek mascara. Och det är den bästa mascaran från Clarins. Återigen här, den här har verkligen fastnat i mitt liv efter den liven. Det här liven är ju typ 2 år sedan, eller när kan det ha varit. Men det här är i alla fall deras Wonder Perfect Mascara 4D. Den här är i svart. Det är en fullstorlek, mycket mycket bra. Älskar denna, finns massor utav video på kanalen där jag använder den. Så är det med det. 8. I lucka nummer 8 så är det någonting som jag aldrig heller har sett innan. Det är deras Comfort Scrub Nourishing Oil Scrub med Sugar Micro Crystals. Oj, jag dräglar lite, så exalterad blev jag då. Känner jag inte igen, aldrig testat. Har ingen åsikt. Men det står, åh, luktar jättegott. Oj, nu fick det läppstift på den, sorry. Det står dock, undvik ögonområdet, så jag gissar att den är till ansiktet. I don't know, I'm not sure. Sorry. 9, den här har jag ju öppnat, så den kan vi slänga bort. Och den här har jag öppnat, så den slänger vi bort också då. 9 är det nu då. Åh, gud, jag kommer på mer och mer saker som jag älskar från Clarins. Pratat om det 1000 gånger, om du tittar mina höjdpunkter på Instagram så har jag pratat om den här kombo, eller den här produkten i en kombo jättelänge. Det här är deras Total Eye Lift Concentrate. Det är en väldigt aktivt serum som jag tycker är en av få saker på marknaden där jag faktiskt ser en tydlig skillnad från dag till dag när jag använder. Den hjälper till att strama upp. Den ljusar upp, den gör allting. Och det här är ett serum, så jag rekommenderar den i kombination med en ganska fet ögonkräm. Jag har använt den i perioder, flera förpackningar faktiskt, tillsammans med Mantles, Hello Mantles Ice Cream som den heter. Och den är fantastisk, den kombon. Clarins har säkert också någon lite fetare ögonkräm som går fint i kombination. Men jag brukar ta på den här, låta den sjunka in lite, och sen en fetare kräm uppe på. Ljuvlig. Ljuvlig. 7 ml ögonkräm kommer också räcka er otroligt länge. Ja, exfoliating body scrub for smooth skin with bamboo powders, soften, smooth, firms. Tror inte att jag har testat exfolieringen. Jag vet att jag har testat body lotionen som vi pratade om. Jag har också testat lite mer kroppsprodukter, men inte den här tror jag. Nice, exfoliating body scrub. Helt ok storlek igen. Det är inga vansinnigt små storlekar som man blir irriterad på. Och det är inga, om ni undrar varför jag smådrycker hela tiden, så är det för att jag är speciellt torr i halsen. Inga mini små produkter, men inte heller några enorma. Men vi har ju fått mascara i full storlek, bland annat. Det gör mig ju jätteglad. Jag köpte något fel håll, som en savage. Det här är från Clarins Aroma. Också till kroppen. Tonic Hydrating Oil Balm. Fuktgivande oljebalsam till kroppen. Luktar inte ett jävla dritt. Jo, du. Ja, ingen aning.
Tumme upp, Clarence. Jag ska söka på några av de här grejerna. Aj, innan jag ger bort allihopa. Som sagt, jag tycker väldigt mycket om mycket från Clarence. Så jag vill gärna testa lite nytt med. I nästa så har vi fått deras Total Cleansing Oil. Jag tror inte att jag testat cleansing oilen ifrån Clarence. Aj, jag slog i armbågen. Som sagt, jag har testat hydrating grejen. Jag har testat flera andra rengöringar och så ifrån Clarence. Men jag har inte testat cleansing oilen, tror jag. Nu har jag snart gjort det. Det ser asnice ut. Luktar det mycket eller? Svårt att avgöra om det luktar något alls eftersom jag är lite täppt i näsan. Men det luktar i alla fall inte mycket. I'ma try that for us. Halvvägs är vi nu då. Ändå ganska bra hittills. I nummer 13 så har vi deras Hydrating Toning Lotion. Den är också jättebra. Återfuktande. Återigen, det här med Essential Oil står det ganska mycket. Men återfuktande, klappa in den i. Oj, jag svarte in ögonen. Sorry, jag fick världens hostattack. Men jättebra produkt verkligen. Tycker jättemycket om. Passar er som sagt med Essential Oil sen. Om ni inte har problem med det, go for it. It is really really nice. I like it a lot. 14, dessutom en stor. Den är ganska tung också. Fått här då. Från Clarence har vi fått deras hand och nail treatment cream. Och det här ska då mjukare händerna såklart. Target edge spots och strengthen nails. Thank you. Vi behöver allihopa mycket fukt så här på vintern. Ska 100% spara. Jag går igenom väldigt mycket handkräm. Kul att det var en så stor också. Så man kan gotta på lite. Lucka nummer 15. Oh, vad är det här då? Hydra Essential Cream Moisturizes and Quenches. Vad fan betyder quenches? Silky cream, normal to dry skin. Återfuktande ansiktskräm är allt som står på svenska på baksidan. Okej, okay, jag känner inte igen den här heller. Så mycket du, alltså Clarence har ju ett enormt stort sortiment. Alltså vi snackar har ni varit inne på en Kicks och tittat, alltså på en stor Kicks och tittat på hela Clarence sortiment, det är enormt. Men absolut, jag får nog sätta mig och djupdyka lite nu när jag liksom har öppnat den. 16. Vad har vi här då? I 16 så har vi Velvet Cleansing Milk, också testat. Oj oj, stör inte mina oöppnade lådor för fan. Också en jättetrevlig rengöring. Det är en mjölkrengöring så den är ganska lätt på huden, perfekt om du har torr hud eller upplever att du är lite yttorr just då och sånt. Väldigt, väldigt trevlig rengöring. Ta inte bort smink och så bra. Så jag hade använt en oljerengöring, typ alla den här vi fick. Det var tonen. Men typ en oljerengöring först och sen den här. Det här blir en jävligt nice duo. 50 ml av båda. Åh, herregud. 50 ml av varje. Vilket är jättebra. Den här kan jag använda när jag reser. Eftersom jag vet att jag kommer att använda dem. Mycket bra. 17. Lip gloss. I love lip gloss. Det här är Clarins Natural Lip Perfector. Svin bra. Malord. Varje gång vi får någonting från Clarins i någon kalender jag bara, men lip glosset, alltså läppoljan vet ni ju är min favorit, men läppglansen måste ju vara Clarins bästsäljare. Sjukt bra. Vi har fått den i färgen 1. The most popular shade. Very fancy. Love that for us. En liten instant smooth perfecting touch. Apply before makeup to wrinkles, fine lines och a dilated pores. Ah, det är alltså deras pore primer för att jämna ut håret, tänkte säga huden. Det är hur många mil då? Inte många, men det gör 4 mil, men det gör inget, den kommer räcka för alltid. Man behöver teeny teeny tiny little pore filling. Poor sock. 20. Nej. 19 är precis det jag pratade om innan. Deras askungekräm. Beauty Flash Balm. Det är ju liksom en, alltså det gör så mycket. Och du kan använda det inte så mycket. Du ska använda det som mask, dagkräm, nattkräm, spot. Alltså om du har torrfläckar, du kan använda det på armbågar. Du kan jag ska se här ifall den har mer förslag. Ja, men alltså du kan, det spelar ingen roll, det står bara på massa konstiga språk på den här, jag fattar ingenting. Typ franska, kan ni tänka er att stå på franska produkter, herregud. Eller är Clarence inte fransk? Jo, det måste det väl vara för fan. Saker som inte går att uttala är alltid franska.
Så skitbra produkt. 15 mil, inte fullstorleken, that's fine. We don't need that. It's really good. 20. Men vad sa jag om att störa de oöppnade? Det här är deras, aldrig sett heller, Bust Beauty Extra Lift Gel. Is it for the boobs? Bystgelé med lyfteffekt. Will it move them up? Shapes och titans. Can somebody tell me? Jag vet inte vad det är för något. Jag ställer den här, vi googlar tuttkrämen sen. 21. Åh, du är så gullig! Oh my god, det här är deras Jolie Blush i Cheeky Pink. Oh my goodness! Åh, älskar allting som är smink i miniatyr. Alltså det här ser ut precis, jag har den här i full storlek. Den här ser ut precis som det är. Alltså jag ska definitivt slänga ut min stora sparen här. Oh my goodness, you are so cute, I love you. De här är också jättebra. Det här är typ en ganska varm, det här är Cheeky Pink 02. Ganska varm rosa. Jättesöt och fin. Ärligt talat, berätta för mig nu i kommentarsfältet, varenda en av er, när tog ni slut på ett helt blush sist utan att ni behövde slänga hälften för att den hade gått sönder? Right? Am I right? Very long time ago. 22. Där har vi också någonting blått. SOS Hydra Refreshing Hydration Mask. Den här har jag faktiskt testat, men jag minns inte vad jag tyckte. Jag minns faktiskt inte alls vad jag tyckte. Men det är en återfuktande mask, vilket jag älskar. So I'm not mad about it. Här är något lite större. Det är något tråkigt, tror jag. Energizing Emulsion Suits Tired Legs. Luktar kryddskåp igen. Eller skogsdunke. I don't know. Fan, har Clarins så mycket konstiga produkter, alltså. Som jag aldrig, jag vet inte, jag kan inte ens, du vet, det är inte ofta ni hittar mig utan några ord, hörni. Energizing Emulsion Suits Tired Legs. Det måste ju vara typ med tigerbalsam tjopala här i, eller? Ni får spekulera vilt i kommentarsfältet, hörni. Medans vi öppnar den sista luckan i Clarins adventskalender 2022. Och det är någonting bra, kom igen nu! Vad sa jag innan? Vad är min absoluta favorit Clarins produkt? Det här är deras Lip Comfort Oil. Oh! I färg nummer 1. Det är en av mina mest använda färger. Jag blir inte rädd av färgen. Det är bara som en varm liten hint. Oh my goodness! Alltså jag är så glad. Förstår ni hur många gånger som jag har länkat den här produkten 2022? Förstår ni hur många gånger den här produkten har sålt slut? Inte bara på grund av mig, utan att den har varit extremt populär hela året sen den alltså släpptes igen. Och oh my goodness, Clarins har vunnit över mig. Den här är så bra. Jag är ju den bitchen som skulle kunna tänka sig köpa en hel kalender bara för sista luckan. Det är ju väldigt bra. Kan jag bara köpa sista luckan då? Men, ljuvlig, magnifik, I love it. Jag tycker att den här kalendern är bra. Rolig mix, bra teststorlekar. Vi har några fullstorlekar, inga vansinniga mängder. Men kalendern är inte heller, det är ingen 2500 kronors kalender liksom. Ja, den är dyr, men Clarins är också ett dyrt märke, så jag tycker att den här är bra. Jag är nöjd. Och jag tror, ja, den här är bra. Jag säger att den är bra. Jag tycker att den är bra. Ni får tycka vad ni vill. Spekulera jättegärna nere i kommentarsfältet, för jag vill definitivt höra vad ni tycker. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Den finns som sagt på Kicks. Jag har länkat den här nedanför. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!